vi se vad vi ska hjälpa Charlotte med. Och det var en örtagård. Hon ska plantera grejer i en kruka och det blir förstås mitt jobb. Varför ska jag behöva plocka nya örter för? Så hade vi rosmarin och timjan. Var krukorna nu då? Jag var lite snett nog. Jag läste inte vad jag skulle göra. Vilka krukor? Jag trodde att de gör det här borta. Kanske krukor borta hos hennes padre. Där är de, där är de. Okej, då ska vi se här. Nu ska vi vara noggranna. Salvia i brun kruka. Den där ser brun ut. Där är salvia. Brun. Det har lyckats med en sak idag. Rosmarin i blå. Titta, jag är nästan en intelligent levande varelse. Tillbaka till Charlotte, ska jag hitta henne? För jag tappar bort henne. Eller någonting. Skud. Så. Och han pratar fortfarande om äppelpajen. Vad är fel på hennes pappa egentligen? Vi ska prata med Josef. Måste ju verkligen snacka om ögoninflammation med Viktor också. Känns inte som att det spelet varit långt nog. Jag har på riktigt spelat in 2 timmar och 40 minuter över här. På en dag också. Eller på 2 dagar, men väldigt mycket har vi gjort på en dag. Örtagården är klar. Han vill ha en ingrediens till. Vad är det för någonting? Han vill ha socker. Tack och lov så ska vi fråga Viktor om det och inte mormor. Och Viktor är här någonstans. Typ i sin stuga. Ska vi se här. Hans socker är slut, fråga Martin, men vi ska fixa ögoninflammationen, infektionen. Vi ska plocka kamomill och blåbär. Jag trodde att jag inte behövde blåbär. Jag vet ju vad det finns i alla fall. Jag har kamomill så det räcker. Det var smart av mig. Jag måste ha massa ringblommor och massa blåbär. Blåbären tror jag nästan bara växer där borta. Morot. Kamomill. Ja. Morot. Inte där och inte där. Man klippa. Den kan jag inte bli död för. Men här ser ni blåbär. Det var spamma blåbär. Då salver jag, men det gör ingenting. Hur mycket har jag då? 5. Det är bra, då ska vi hitta ringblommor. 1.
Jag tror det var en blomma. Kamomill och massa andra saker. Morötter och blommor och allt vad det kan vara. Det här kamomill eller blomma, det är kamomill. Där är din blomma. Så! Mot Viktor! Igen! Om man jämför det här området med Jorvik, undrar hur stor del av det skulle täcka det andra. Om någon av er förstod det där. Viktor, Viktor. Och jag får en hjälm. Bla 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 bla. Jag får ögondroppar. Det är så mycket extra information som för mig är helt... Verkligen, jag bryr mig inte ett tugg. Så. Och nu är hästen redo för en tävling. Ja. Åh herregud, nu ska han berätta om hela sin livshistoria och bla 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 och någon Mary och meddelande och jag ska se om jag kan hitta en flaskpost. Okej. Okay. Någon har väl lyckats spela det här My Horse Friends som skulle komma. Jag hade lyckats. Jag har försökt det många gånger. Gick aldrig. För att det var någonting som bara skete totalt, det som säkert hade hänt. Men det var typ jag lyckades få hem det någon gång. Men datorn typ gav upp det jag skulle försöka spela. Det ser inte som att det går så bra där. Flaskpost, flaskpost. Nära klippan. Där! Mot Viktor! Bam, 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 bam. Jag undrar ifall han blev ihop med den där Mary sen när han kom hem igen. Eller om han bara gav upp. Blåbär, blåbär. Kanske bra för framtiden. Säkert skull. Klockar. Den där tror jag inte jag kommer behöva. Det kan bli nästa episod, för då ska jag faktiskt ta itu med mitt favoritområde. Det är så himla coolt i området, jag tycker bäst om det. Men stranden här är ju helt fantastisk också. Jag vet att hela den här episoden har jag suttit och klagat massor, men det är för att jag är en bitter tant. Alltså det är så fint ändå, även för att jag klagar över massa grejer. Bra, och då fick jag en sadelfilt. Alltså, man vet att jag är skadad då jag börjar säga att en voilock heter sadelfilt. Alltså kom igen, jag håller på med hästar i 12 år, vad som pågår. Mary var inte här längre, hon har hittat kärleken i en annan man. Så... Ja, nu ska vi ge en förlovningsring till Martin och Charlotte istället. Tragisk historia, Viktor. Det är därför du håller på att flirta med små tjejer istället. Ingen bra idé. Så... Ja, det blir jättebra. Martin får en ring som han blir lycklig över och så... Får jag socker? Det är min lyckodag, säger han. Ja, det är min lyckodag, för jag kommer bli klar med den här episoden idag. Hoppas.
hoppas jag. Jag tänker man börja på episod 4. Det är en rolig episod. Det händer en massa otippade grejer. Eller ja, storyn är inte så jättebra precis som den här. Men, det är ett fantastiskt område. Det blir lite ny utrustning till hästen. Det är trevligt. Massa nya kläder till Penny, vilket är trevligt. Och bara allmänt kul att rida runt där. Nej, henne ska inte snacka med Josef. Josef ska ha socker. Det är otroligt att han får mig här typ en vecka. Och ändå så tar det honom en vecka att fatta att han måste ha socker i pajen. Så nu är det dags för den nationella hinderbanetävlingen. Och det är bara att köra. För att jag har uppnått nivå 7 med Pixie. Där. Så jag tänker köra. Jag sa. Okej, då har vi den här banan som ser jättehemskt ut. Vi ska se om jag överlever här. Vart ska jag nu? Vi ska dit. Men alltså jag skulle verkligen... Åh, kom igen. Tycker att det här var en rolig tävling om man hade den på SSO. Det faktiskt går att styra hästkraken. Det är jättesvårt att styra det här spelet. Jag vågar inte galoppera fortare än så här för värlig. Det är problem att svänga ändå. Oj. Får jag rida i mål nu? Nu så. Ja, och så spring! Okej, 2, men det duger ju bra ändå. Då tar vi nästa. Åh herregud, vilka grejer som ligger här. Det är ju verkligen värsta plockepinnet. Jag ska se om jag överlever här. Vart var jag att börja med? Vad är meningen med livet? Man får verkligen kämpa för att kunna svänga. Återigen hoppar man ett hinder åt fel håll. Jättestörande. Skutt. Sväng, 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 sväng. Nu börjar nästa kännas lite logiskt. Så det blir mycket roligare. Nu kommer jag tappa all logik igen. Sväng, sväng, sväng. Jag kommer klara det. Jag kommer överleva. Jag överlever. Woohoo! In i mål. Nice. Jag vann. Det gick bra. Då går vi tillbaka till Josef igen. Strålande. Då ska vi prata med Josef och sen tror jag faktiskt att vi är klara med den här episoden. Och han säger, oj det är alltid underbart, allt fantastiskt, livet leker. Dags för äppelpaj, som förhoppningsvis inte gjordes genom ett nedbränt hus. Tävlingen var över och Penny hade lyckats bättre än någon av dem hade väntat sig. Pappa är verkligen glad, sa Charlotte. Han har bestämt sig för att arrangera en stor tävling nästa år. Penny såg sig omkring. Toppen, var är han?
Min pappa och Josef är ute på fälten med en lantmätare, sa Martin. De diskuterar var Josefs mark slutar och min pappas börjar. Ja, Rom byggdes inte på en dag, sa Charlotte och log. De pratar åtminstone, sa Penny. Charlotte harklade sig. Jag vet inte hur vi ska kunna tacka dig, sa hon. Du har hjälpt oss så mycket, sa Martin. Så vi tänkte att du kanske vill ha stoet, sa Charlotte. Nej, sa Penny, det kan inte jag ta emot. Det är alldeles för mycket. Jag gjorde ingenting som ni inte själva kunde ha gjort. Martin skrattade högt. Skämtar du, sa han. Jag hade suttit bakom galler om det inte vore för dig. Ta stoet, sa Charlotte. Du är ändå den enda som kan rida henne. Hon hatar verkligen mig. Penny kramade om Martin och Charlotte. Det blev ett tårfyllt farväl innan Penny satt upp på stoet och red tillbaka till sina morföräldrars gård. När Penny red därifrån vände hon sig om och tittade bakåt. Martin stod på knä framför Charlotte. Charlotte rodnade av överraskning och lycka. Martin höll någonting blankt i sin hand som han sträckt fram emot Charlotte. Penny log. Det var Victors ring. Ja, då är vi klara med Pennyguard-spelet, episod 3. Och ja, jag fick ju ärva Pixie nu då Charlotte tycker att nej, jag behöver inte rida den och mer. Så ja, nu rider jag väl hem på min lilla Pixie och så ser jag vad som händer framöver. Men det som händer nu snart är att jag ska påbörja episod 4. Så nästa gång som det blir ett Pennyguard-spel så ska vi ta oss an det sista området, tror inte vart vi den. Vilket är ranchen.